and the meaning of a life to me. You are the reason. Vad ska vi säga här, Thomas? Ja. Nu är vi här och packar upp på mässan. Ja, just det. Det känns bra. Det känns bra. Ja. Det känns mycket positivt, ja. Sen har vi väldigt bra. Ja, det blir väldigt bra där. Till här också. Så har vi några till här. Här har vi han också. Masse Bergqvist. Här har vi Bibelmannen. Halleluja, oh. För han lever! Oh. Här finns inga hemliga. Det här var så. Jag går i skogen. Ja, nu är vi här och packar upp. Halv tre på MC-mässan i Verona. Och vi har ett stånd mitt bland alla andra försäljare och olika klubbar och så här. Då har vi ett stånd. Och här får vi ut mycket biblar. Jag fick ut 3000 biblar. Och vi har medarbetare både från Schweiz och från Italien, Frankrike, Sverige och även Österrike. Så här har vi platsen, här har vi biblarna. Very good. Och fantastisk plats att stå mitt ibland alla dessa, ja, handlare och alla dessa besökare som kommer här. Det är väldigt öppet att få vara här i Italien och dela ut biblar. Vi kan se att folk tar med sig dem och de är tacksamma och intresserade. Let me feel what you feel. See through my eyes, hear through my ears. Live in me, Jesus, and drive all my tears. Så här mitt i detta så står vi här och har biblar. Biker Shirts Europe tillsammans med flera klubbar från Schweiz, från Frankrike, Italien, Schweiz, Sverige. Som vi ser här så går folk och läser. Alla våra medarbetare. Fantastiskt roligt att vara tillsammans så här. Jag tycker ni som är med i klubbar i Sverige kunde komma ner och vara med här en hel, något helt fantastiskt. Och det är också mycket att titta på, många fina motorcyklar och grejer som är här. Och mycket människor som ni kan vara med och samtala med. Faktiskt går det rätt så bra med engelska här. Så jag skulle vilja uppmana er som klubbar för nästa år att vara med här i Verona. På en MC-mässa 120 000 besökare, ungefär 8 hallar med motorcyklar. Och som ni ser här så är det här väldigt mycket motorcyklar i olika byggen och så här. Så fantastiskt och sant. Så jag skulle gärna vilja uppmana er att komma med nästa år och se den här mässan och vara med och dela ut Guds ord. Så välkomna! Både svenska klubbar, kristna MC-klubbar och även klubbar från Danmark och Norge och Finland. Här har vi, kan vi se lite olika byggen av motorcyklar som finns här på utställningen. Let me feel what you feel. My ears.
whisper in my ear, everything's gonna be alright. Remind me when it's over that I'll see you in the light. Live in me, Jesus. Let me feel.